Jarmo, och det här är Bastuklubben. Programmet för riktiga män. Termometern visar 89 grader. Jag måste nästan ta på mig en jumper. Och medan jag får det att hetta till här i saunan så ska den finska kulturjournalisten Antti Halonen syna den svenniga nöjesvärlden. Det har blivit dags för Antitesen! Moi. Dagens tes handlar om svenska polisserier. Peck, Wallander, Pron. Skulle det vara spännande? Ge mig färjan. Där riktiga finska snutar visar svennepolisen hur man använder en fjäderbatong. Vänta förresten. Finland och Sverige jobbandes tillsammans. Där sätter jag gränsen. Svenne i röven. Termometern visar 120 grader. Så det har blivit hög tid för Hetastolen. Och i Hetastolen ikväll har vi schlagerartisten Anna Bok. Välkommen, Svenne-jävel. Tack, Jarmo. Jag måste bara säga först att det är väldigt rörande att du har bjudit hit mig. Ut med dig! Perkele! I Finland gråter man bara när man sär lök. Det vill säga aldrig. För lök är en fjollig grönsak. Riktiga män äter sött och sten. Det var allt för den här gången. Och jag sitter i om ni lärt er något eller inte. Men glöm för satan inte att stänga dörren på vägen ut. Svenne!